pengar. Cash, cash, kontanter. Det är det det handlar om. Det handlar om snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och med cash får du lättare ass. Snabba cash. I klubben bränner man de som brädare som väcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Bäckna och sen packa sister. Snabba cash. Alla vill ha så mycket det kan få när det kommer till pengar. Snabba bilar, flotta hus och pengar, rättfärdigar många handlingar. Att ha cash ger frihet, ger trygghet, det är en nödvändighet. Utan kontanter kanske man går på någon fattigmans diet. Så det gäller att fixa cash, fixa para, fixa plus. Fixa så att alla kan bygga på sina stora eller små egos. För det gäller att ha för att klara sig bra i vårt system. Ju mer dess bättre, eller hur? Utan cash blir det problem. Och med snabba pengar leker livet om så bara företag. Snabbt fånget, snabbt förgånget, sen längtar man till den dag med snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och med cash får du lättare ass. Snabba cash. I klubben bränner man de som brädare som mäcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Bäckna och sen packa sister. Snabba cash. I den kriminella världen kan pengar ha samma värde som liv. Det lär du dig snabbt om det är den världen du vill spendera din tid. Och när tiden går kan du börja byta krigshistorier med andra som har kommit in i kampen om territorier. Och som sagt, cash får mänsklighetens värde gå runt. Man kan komma långt som Donald Trump, få allt för en sedelbunt. Men att hålla tyst om belopp är mer eller mindre en grundregel. Men du kan visa din vind i segel när du får snabba cash. Så man glider omkring med riktigt duktig flash. Snabba cash. Alla vill ha cash och med cash får du lättare ass. Snabba cash. I klubben bränner man de som brädare som väcker sitt här. Snabba cash. Det är vad det handlar om. Bäckna och sen packa sister. Snabba cash. Snabba cash. Snabba cash. Snabba cash. Det är dags för Palpinto att fixa lite snabba cash. Exakt, det är det alla vill ha.